fingerspänd. Där hade sig en kristall bekommit. Perfekt. Det måste alla väck. Alla måste väck. Så måste alla väck. Så den där, kolla. Den är redan gjord. Den är sjunk gemacht. Alles ausgehalt. Nadeln. Perfekt. Vad gör den där då? Utlängdläge. Det är svärtig. Här ska snitten. Här är bröt jag av. Abkesnitten. Shit. Den här då? Säg om den. Kolla. Doppelstöcker. Där satt niman. Det är sån angeläget. Det är någon inte gemacht. Sist. Sant. Nej, jag nog tänk kifer. Får vi sluta med tallarna, nu ska vi gå här istället. Titta. Wow, Jamal. Wow. Wow, och en krevetten sandwich.